rifle and loot. Drink up, me hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearties, yo ho. Yo ho, yo ho. Never saying. Det har varit att du sa att vi att Levi ska få det. Jag vill bara ha Vad ska få hem att det? Ja, alltså, ja, så är man tog ett ganta. Han är fått utan. Shit, det är Att som har slagit då. så om att det hantar vi. Ja, det handlar. Ej, squids! Här är det squids har rökt över till. Blä. Jag vet om squids vill jag namn bara vi ser koll. Wow. Är det bara... Åh, squid. Men vad? Det brottnar ju. Levi, I lay science. Jag hoppas kläver. Jag hoppas kläver. Det är lay science. Vad science vi tar? Jag skulle veta om squids bara vill jag namn bara vi ser koll. Jag vill inte drabba mig. Jag är stolt att jag vill. Det är lay science. You are no partner in science, Simon. Nej, Levi. Att det säger så imorgon. Skulle jag gå och säga nu. It's gonna happen. Kill it! Zombie! Oh! What the fuck? No, du missed an armor. Vi dodgar! Spritta överst, yay! Ja, nu ska jag skymma för, jag hoppas att vi drar platt. Vers 2! Ja? Vers 2! Åh Vi nej! först att hanta, vi kommer jag härifrån. Ja, men jag vet dodga, yo. Det kommer. Kom så till safety, silly. Yeah. Hade safety. Ja. Ow! Wow, man touch something. Pork chop. Vill du ha pork chop? I already have... Oj, jag får ändå bara. Ow! Skjut mig! Creeper, bro. Naja. Dodge cruiser. Right, copper. Yeah, hey guy. Level 13, bro. Right, du check. Ish, Okej. Ish, smugface. Så är det, kan jag inte ha haft lite er kan du? Vi är nog så långt väck. Nej, här får man inte svör. Esbern! This way. Ow! Victor. And I'm back. Gravel! Och här Wow. är det som jag brukar boa. Vet du vad är det nu? Har långt ut eller Nej, vi får hem match. Det var fel jag kommer hem. Yeah, like a Jag jerk. kom först med superpowers. Superpowers. It can shita. What is that? Ow! Damn it! Dodge this son of a bitch. Åh, hej! Han kör. Enderman! Enderman? Damn! Damn! Ja, vad har jag varit? Wow! Attack som Dragon Ball Z edition. Ah! Har du Enderman? Wait. How the hell är man bara typ gör det? What the hell? Vad hände? Vad hände? Är till första reaktion. Yeah! Jag kunde game mode av men det var bara typ gör det nu. Sponges? I Simon? see. Ja, det var min evil mastermind plan men nu rycker jag inte. Vi hade... Ja. Jag vet om... Jag vet att det är viktigt ting nu. Svär det.
Jag har inte några pork chops. Och det är inte några pork chops. Levi? Det här pork chops. Facklar. Pork chops. Och facklar. Facklar. Vad var det facklar väl? Torches. Sånt gör vi ljus. Yay! This way, gentlemen. Ja, he is right. Katt. Ja, han där. Jag får bara fiska mer. Esbern! Att han då? Ska inte ha ett helt för sångaren. Ja. Liksom Simon, han take it like a boss. Yep. Det är så stor och stärske. Han katt. Ja, vet du vad jag lyckas större stärska som är? Det här par poppen här ska inte äta medicin där. Det är normalt. Jag vet, det är vandlat, va? Här är botten. Och jag har inte kvar vapen. Ah, ja, Inget mer. Jag har inte yeah. That are worth the sacrifice. Hej! Jag går med Enderman till sushi. Ja, rätt till. now. Och ja, nu tittar jag till att level nu kommer resten. Levi över. What? Nej! Nej! Ooh. Level! Very tempting. Experience. Creeper out of it. Ich schlage. Wait. Oh, jag var på. Jag bor för en svörre. Jag bor för en svörre. Think about me as a friend. Nej! Du säker för Enderman i vattnet, by the way. Hur så döj är så kött? Hej Enderman. Oh shit, jag tror. Oh shit, jag tror. Vilka har hatt... Kan tog i bror? Det här svör. Ja, det är det. Oj, oj. Jag spuk för också. Remember me. Please, remember me, bros. What again? Du? Oj. Kände att det är, Levi? Ska look at you, kanske. Well, so tangible map, brother. Sorry, but it had to be done. Är det inte vi är bor när stycken, eh? Jag kommer inte grönt fram, tänk bara framför mig att jag ska glömma tro. Det var gott. Annars hade vi 20 år och cruise. Inte hänt det. Don't worry, the dörren är då halt mig. Nej, så många kan experience ut så nu. Jag tar level. Ja, men Levi är 13. Du tycker jag You must take in my soul. Levi, kom nu, kom attor. Men jag ska till det då. Jag är inte mappen av mig. Eller borsta. Ja, då Levi. Ettla hever då. Där kom du. Jag vet inte. When in need, I am here. God. Huses are awfully best dude. Är det också i vattnet näst? Ja, kanske inte ett experience. Du tycker jag hatar min experience. Ja, han bara vet inte allt. Han lever in i boken bara med det. Nej, jag vet inte. What? What? Can you blame me? Jag kan inte göra för de första, men det kan inte långt. Levi. Här är sådana pengar att fyra. Ja, alltså. No. We do not speak of this again. 2-1, va? Okej. Allt med här är lost. Ja.
Got pink golden nuggets. Okej, Oh well. jag står ju på att få ett journey nu här utan att detta ner hön i hållet. Oh yeah! Kan låna det är någon tjej. Levi? Gigi? Ah, damn it. Är vi ska spänna ut där? Thanks. Awesome! Jag fick ett enchantment som gör knockback. Till kvät? Så är det. Swear det. Yeah, aren't you? Levi, don't be sad, Levi. Kanske du? Levi? If I just baby unkar. It's your experience. If Här är ägg nere i chicken hus nu. Håll nu. you show me like. That's going to see if I think dörren liksom ger hästen. Oh yeah. Wait, what are you talking about? Animal sex, bro. Don't find me. Jag är så glad för det. Moin. Arra. Ja, börja nu. Experience med här hashtag för det. Well, you're welcome, Captain. Pleasure is all mine, Captain. Esbern. Ja. Kom här. And Levi, färd till in i huset lycka, Levi. oh nej. Färd lycka, vi ska se det här. Okej. Men så inte lugga vad episoderna. Nej, oh shit. Esbern, färd till Levi att det är. Ja. Ja. Oh. Ja. Levi, jag vill chatta svär för det. Ah, you're sitting me! Projekt was så gott av det. Wait a minute, knockback. What? Kan betyda att det är så långt tror jag rör. Which? Men det kan prova att det så ska. Vi ska släppa bra mycket på det. Tack. Jag kan Apple brukte till på det här så. 12. Såna knappt för det helt lost. Oh yeah. Was it worth it? Totally. If you find out det. To adventure. Adventure! Vi finner en air cake for the lonely. Man kan reparera ting till. Come on. Ja. Oh. För att två brott ting samman i crafting så det blir det lätt fullt. Oh. Jag som mocka så fem att bad. Så ja. Hey, what? Vilket är det, Esbern? Vad är det speciellt nu i crafting? Ett. För två. Och så får man ett. Oh my god. Jag vet inte om man stadig carrier där, enchantment. It's insane. His sanity is lost. Thank you, bro. Oh. Levi, I'll make this up to you sometimes. Sometime. But sometimes it's not now. But Yeah. that is not. Okej, Esbern, kom ut igen och bli enig med mig, Janko. Jo. Usable, ja. Ja. Kvar skulle hönor och kvar ska allt. Okej, det största rummet man var till Det storage. är allt akkurat lika. Chick spot, men okej. Telpunktar du? Jag har talpunktar du. Okej, så det första rummet ska vara till... Det tattaste rummet man vara... Hönor och kurs. Och så Esbern kommer vara... Brusar och så. Här är bara äckar nu. Au.
Hehe. Så det måste göra. Nej, du ska få det. Du ska få... Jag får samla så den experience och så... Lät det. Jag Shadow vet det här. Så får jag göra det. Ha en träspacka. and just Ja, det var too good to be true där. Trashback. The almighty trashbag. Kan Kan vi... inte tänka för dessa då? Vad är det tänkande? Jag Ja, känner en okej. kick på ju, inte kostlägga till. Jag får näka då. Den Esbern. Nej, jag kan outpost. Lucy. Hej! Jag får en kick på det. I fyrstand det mesta man kan få just nu. För vet. Kanske ska jag ha mer böcker. Ja. Är det inte nog? Nej, mer böcker kraftigare det. Åh, hej Tit. Bye. Smart up, after smart bro. Smart off your What the west. hell? Hej, slow was typ det äldre där, man. Oh. That Vad centra svör någon är? center I äldre. Bane Ah. of tough. Dog och fire absent. Så fire inte det. Bane of... Hur stävar ditt ord? Jag får googla det. Vad är det? Jag kan svör nu. Jag vet Ah, inte, jag tror inte så jävla... A-R-T-H-R-O-P. A-R-T-H-R-O-B. P-O-D-S. Kanami. Okej. Det är... Levi, han är ju verkligen så hört. Hidden powers. Maybe I don't. Ja, Han är the chosen sword. Halte det gott mot Eidkoppel. Kanske det. Är ett eller annat till Jorvin. Men de är ju... Nej!